Och Mattias Andersson startar allra sist efter att ha voltat av på kvalet igår, så kommer de här, så det rött ljus, och så har vi Jensa till vänster, Korshagen och Gula, vill nu se Janne Flash bakom där, Pontus Mörk också, Janne Flash gör en kanonstart och han är uppe alldeles i baken på Jensa Hedman, och så försöker han ta sig ut lite grann. Här kommer Jensa Hedman, så har vi Kalle Rosenblad till höger och så Korshagen i mitten, och så ner i trösen kurvan, Mörken på insidan, och så smäller, och så är det en fruktansvärd smäll när Janne Flash snurrar ett helt varv mitt uppe på asfalten. Korshagen går vidare, Pontus Mörk går förbi Korshagen och vi har Kalle på insidan när vi går på varv. Allt jämt Jensa Hedman i ledningen när Janne Flash, här kommer det igen, vad säger du alltså? Ja, det här ser ju inte så snyggt ut. Du ser ut som Korshagen bromsar på sig helt enkelt. Han bara en simpel påbromsning. Långa svarta spår i asfalten nere och Janne gör ett helt värt 360 grader på banan och han är inte glad. Här står han, Janne, mitt på banan, och det är pace car givetvis, för Jannes bil måste bort. Men vi ska vara glada över att vi inte hör vad Janne tänker i den där hjälmen. Det är ju för snöpligt för Janne. Det är tur att han inte tar sig hem igen. Ja, det är en väldigt tyst här. Men första början så kan ha efter den kanonstarten och långa svarta spår i asfalten. Men nu är de igång igen och det är Jensa Edman som är på väg ut på banan samtidigt som Janne är på väg in. Pontus Mörk 2, Korshagen och 3, Kalle Rosenblad, Kristoffersson och så Nyström bakom där på sjätte plats just nu när vi går ner i krösen igen. Och Jensa Edmans taktik är ju nu att ta upp ett fruktansvärt försprång i början här för att kunna hålla de gula Audi-bilarna bakom sig på slutet. Vi vet att deras däck håller längre och det vi åker med Nyström. Han har de sista 3-4 varven och där är väl Jensa precis nu. Det här är inte lätt. Han vet att Korshagen var långt bak i början. Korshagen åkte snabbast. Och nu är han på Jensa riktigt ordentligt uppe i kurvan och ner mot hornålen bakom depådisken. Och så går han ut till vänster, och är det en fint? Han lurar ut där Jensa som blockerar och så kommer han på insidan med en fruktansvärd fart och så styr Jens in i... Ja, vad var det där? Ja, det såg ju inte riktigt bra ut. Där skulle nog Jensa låtit dörren vara öppen istället, så hade han inte åkt utav. Han föll nog lite grann på eget grepp där och försöka putta bort den där tunga Audi. Och det innebär att Roberto Korshagen med... Är det olja eller är det däcken? Nej, oj, det är däck som har gått emot naturligtvis efter sammanstötningen med Jensa. Vi får hoppas att den här punkteringen inte tar Korshagen av banan också. Det vore väl en tragedi. Ja, i så fall är det fler i alla tre förarna i tetens ansvar. Här kommer reprisen. Titta själv av den. Korshagen har spåret där och så styr Jens Edman in och så fastnar Korshagen på kurbsen och så får Jens Edman en smäll rakt ut där. Ja, det där var nog faktiskt inte så mycket italienskt fel, va? Nej, inte om man ska titta och döma, tror jag. Så nej, jag vet inte. Vi får se vad domarna säger efter tävlingen här. Jens ser väl inte sådär jätteglad ut kanske, men kan man väl förstå. Nej, man ser skillnaden här också på både Pontus Mörk och flera andra som faktiskt har öppnat och släppt förbi Korshagen. Och det är klart, det är svårt. Man kör för att vinna oavsett vem det är som man har bakom sig. Men taktiskt så kan man nu så här i efterhand, det är enkelt för oss att säga att det kanske har varit smart att släppa honom helt och hållet. Han åker ju inte för någon mästerskapspoäng direkt, Korshagen. Så det är klart han hade kunnat få taget om de där 15 och så hade Jensa kunnat nöjt sig med 12 istället. Ja, lätt att säga som du säger. Lätt att säga. Vi ska se om det håller med höger framhjul för Korshagen ända in i mål. Han driver ju på alla fyra så att han ska nog kunna klara av det här även med en punktering, tror jag. Kör han i mål även med punktering? Jajamän. Och det gör han här. Ja. Ja, det gör han. Roberto Korshagen vinner den femte deltävlingen i Swedish Touring Car Championship. Följd av Thomas Nyström i Nissan och sen så Tommy Kristoffersson i en andra, Audin på tredje plats. Sen har vi Pontus Smurt på en fjärde och bakom honom hittar vi Kalle Rosenblad. Och på sjätte plats ifrån sista startrutan hittar vi Mattias Andersson, helt suveränt. Congratulations Roberto, you said you would win and you did. No, there was a... In the start there was a braking problem, so they closed me on the middle when I went to brake. The car jumped and I touched the valve. Unfortunately, wasn't on purpose. So I'm really sorry for that. But after with Edman, he left me the door open, so I went inside and the pass. I don't know why he was so pissed off, because maybe he went out. I'm sorry, but I'm here to win. I'm not here to let the Volvo win. Sorry. Okay, and what happened to Jens? You took him lap after lap. You were 6 tenths quicker than he was. Yeah. And in the end, I was quicker, so he let me. He let me the door open, so I tried. It was the last lap. I want to pass him. Yes. Congratulations. You stupid sucker. No, you are. Fuck you. Basta. Don't hit me, eh?
Hey, don't eat me. You make a mistake. I see. Yeah. Attention that I go to the police, eh? Tommy Kristoffersson, vad är det som händer här? Fullt slagsmål i depån. Det blir ju så här, det är mycket tjänster som kommer loss naturligtvis. Alla laddar, det är tävling, adrenalin inte på topp, så orkar man inte bära sig. Liksom. Man blir så fruktansvärt frustrerad så man hinner inte. Och precis lika som hände efter loppet i Mantrop, det var jättearg när jag kom i mål. Liksom. Fast det hade ju gått bra för oss. Liksom. Och man får nog acceptera att det kan bli så här ibland. Det är mycket känslor och jag tycker det bevisar att det är ingen lek. Liksom. Det är på blodigt allvar. Alla ger sitt yttersta. Vi gör precis allt vi kan för att lyckas. Misslyckas så blir vi otroligt besvikna. Alltså, då kan det ge sådana här utlopp. Och det ska bli han mycket riktigt, Colciago. Segrade gjorde Thomas Nyström före Tommy Kristoffersson. Tredje plats Pontus Mört och fjärde plats Kalle Rosenblad. Följt av Mattias Andersson, alltså på en femte plats. I privatförarkuppen hittar vi Peter Hallén som segrade före Magnus Krogström och Dr. Pers.